förtryck mot barn avslutad. Kammaren övergår då till att debattera infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraternas svar på interpellation 258 av Thomas Morell, Sverigedemokraterna, angående Transportstyrelsens företagskontroller. Och då går ordet först till infrastrukturminister Tomas Eneroth. Varsågod. Fru talman, Thomas Morell har frågat mig vad jag tänker göra för att säkerställa en rättssäker hantering vid företagskontroller som utförs av Transportstyrelsen. Under de senaste åren så har flera viktiga regeländringar genomförts i syfte att bidra till en bättre regelefterlevnad på väg. Bland annat så har beställaransvaret skärpts, sanktionsavgifter har införts för överträdelser om regler om cabotagetransporter och det har blivit möjligt att klampa fordon i upp till 36 timmar för att förhindra färd. Extra medel har tillförts till Polismyndigheten som därmed kunnat vidareutbilda ungefär 400 personer, poliser och bilinspektörer för att förbättra och effektivisera kontrollen av tunga fordon på väg. Under hösten 2017 beslutade regeringen om förordningsförändringar som innebar att sanktionsavgifterna för mindre förseelser sänktes medan de höjdes för mer allvarliga förseelser. Transportstyrelsen fick också utökade möjligheter att vid en företagskontroll sätta ned eller efterge sanktionsavgifter om överträdelsen saknade betydelse i kontrollhänseende. Regeringen vill utveckla kontrollverksamheten ytterligare och beslutade därför den 22 augusti 2019 att en särskild utredare ska se över hur kontrollverksamheten av yrkestrafik på väg bedrivs. Utredningen ska ta fram förslag för effektivare kontroller av yrkestrafiken och en samlad organisationsform för kontrollverksamheten. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack så mycket för svaret, statsrådet Tomas Eneroth. Jag tror säkerligen att statsrådet anar om att han kommer få lite kritik här nu. Det är ju så här att i svaret jag fick på den här interpellationen så kom det ju det här med vägkontroller och såna här saker. Det var ju inte det frågan handlade om, utan det handlade om Transportstyrelsens förmåga att göra rättssäkra kontroller. Och regeringen har också tillsatt en utredning för att se hur vi ska ha den här verksamheten i framtiden, och det är bra. Men varför låta verksamheten krympa under tiden? Det kan jag inte riktigt förstå. Jag var kritisk tidigare mot Transportstyrelsens kontroller, och det beror på att jag har haft mycket arbete tidigare innan jag kom in i riksdagen just med kontrollverksamheten och hur Transportstyrelsen faktiskt utför de här. Och jag fortsätter med min kritik. Jag tycker inte att Transportstyrelsen är rätt myndighet för att utföra kontroller i företagets lokaler. Och det påstående grundar jag på att man gång på gång på gång trampar fel i utredningarna. Det är en sak att man tappar bort ärenden eller att det dyker upp fordon och förare som inte är hemma i en utredning. Men när man inte ens läser lagtexten rätt så är det allvarligt. Och det här har fått till följd att många, både chaufförer men också åkeriföretag, känner sig helt utlämnade. Och jag fick ett mejl i slutet av förra veckan från en chaufför som har dåligt samvete för sin arbetsgivare. För han har orsakat arbetsgivaren kostnader på 100 000 kronor. Och han säger sig att han jobbar på ett seriöst åkeri. Och han förstår om arbetsgivaren tröttnar. Och han funderar på om man ska ta sin hund och bli tiggare istället. För han upplever sin situation ganska jobbig. Om man läser lagtexten då, hur ska man då agera när man gör en kontroll i företagets lokaler? Och vad har man för stöd för att påföra sanktionsavgifter? Ja, det hittar man i 865. Och det är i 9 kapitlet, 8 paragrafen. Och då står det så här: i det fall som avses i 4, 5, 6 eller 9 paragrafen ska sanktionsavgift påföras transportföretaget om det inte har gjort vad som har ankommit på företaget. Om det inte har gjort vad som ankommer på företaget. Och vad är det då som ankommer på företaget? Jo, det är att planera verksamheten på ett sådant sätt så förarna kan följa regelverket.
Man ska följa upp och se att förarna följer det här, och när man upptäcker fel och brister så ska man då påtala felet för föraren. Och är det kunskapslucka så ska föraren också få tillräcklig utbildning för att kunna göra rätt. Och jag har gjort några hundra föreläsningar och utbildningar på åkerier om just detta. Och jag vet många företag där ute som gör ett fantastiskt arbete. Men det räcker inte, utan de får ändå höga sanktionsavgifter. Och ett företag här i stan som då, de har väldigt säsongsberoende verksamhet. De har upp till 450 chaufförer i sitt omlopp. Och de har ställt frågan till myndigheten: vad ska vi göra för att kunna göra rätt? För de får sanktionsavgifter vid varje kontroll. Och vi pratar inte om småpengar, utan det landar på maxbeloppet. Och så här kan man ju inte hålla på, för att till slut så försvinner så att säga det goda anseendet hos den som är trafikansvarig. Och det som är mest skrämmande i det här, det är att företagare blir påförd sanktionsavgift för ett brott som en förare har gjort efter han har gått hem ifrån det ordinarie arbetet. Och i så fall har vi en ny ordning i vårt land. Tack så mycket. Och då går ordet till infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna. Tack fru talman. Tack Thomas Morell. För det första, när det gäller framtida effektivare kontroller, där tror jag att Thomas Morell är väl medveten om att jag ser det som angeläget att både förbättra och förstärka kontrollerna. Och det är också ett av skälen till att utredaren inte bara ska titta på hur vi kan använda sanktionsväxling i större utsträckning, utan också titta på en ny samlad organisationsform. Jag själv har talat om en yrkestrafikinspektion. Och vem vet, det kanske faktiskt är personer med erfarenhet av transportsektorn som har jobbat länge som kan vara med och utföra kontrollerna i större utsträckning. Så det inte är som idag, där man ofta kräver, inte minst vid kontroller på väg, att det ska vara utbildade poliser. På det här sättet så kan vi avlasta polisen, och samtidigt så kan vi få kanske nya kategorier, personalkategorier som kan hjälpa till med kontrollen ute på väg. För det behövs för att vi ska få en säker trafik där ute, och att vi ska se till att man också följer och kan beivra nu när vi skärpt lagstiftningen med klampning och med inte minst vinterdäckslagstiftning och annat. Men däremot till frågan om rättssäkerhet så är jag ändå lite fundersam över hur Thomas Morell argumenterar. Om det nu är så rättsosäkert som Thomas Morell argumenterar för, hur ser då rättsstatistiken ut? Det är 19% som överklagar, en ganska liten andel. Det är en försvinnande liten del där domstolen går emot det som är Transportstyrelsens bedömning. Det innebär i så fall, om jag ska tolka Thomas Morell rätt, att antingen gör domstolen fel. Och det är ju en liten allvarlig uppfattning om man är riksdagsledamot att anklaga domstolarna för att göra fel. För de ska ju döma opartiskt utifrån den lagstiftning vi har. Så det hoppas jag och förutsätter att det inte är Thomas Morells utgångspunkt. Men jag frågar ändå för säkerhets skull. Eller så måste det då vara något särskilt i lagstiftningen som Thomas Morell pekar på som då behöver förändras eller förtydligas. Jag har ju varit mån om att vi gjorde en förändring och en liberalisering, skulle man kunna säga, av lagstiftningen för att se till att komma åt det som är systematiska missbruk, systematiska fel när det gäller kör- och vilotidsregler och liknande. Medan det som är försummelser eller misstag, ja, där kan man till och med på plats säga att det inte är aktuellt. Och det är ett sätt att få en bättre tillämpning och öka förtroendet och underlätta för de som sköter sig. Så att inte en chaufför av misstag drar på stora avgifter för sitt åkeri, vilket nämns här i ett sammanhang. Men jag vill ändå passa på att fråga Thomas Morell, med vilken grund, mer än en anekdotisk bevisföring, vill Thomas Morell hävda att det finns uppenbara brister och rättsosäkerhet? Är det domstolsutfallet? Vilka domar talar vi om? Är ett stor andel domar som har gått emot Transportstyrelsens förslag. Tack så mycket. Och då var det Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och ja, jag ska ge ett exempel till statsrådet här. Jag läser ju fortfarande en hel del av de här ärendena. Och man kan konstatera att när Transportstyrelsen har tagit sitt beslut och det blir en överklagan till förvaltningsrätten, så går förvaltningsrätten nästan uteslutande på det som Transportstyrelsen har gjort. Jag ska ta ett exempel på ett företag. Det står i beslutet så här, jag kommer inte läsa vad företaget heter som ni förstår, men att företaget har bytt ägare under kontrollperioden fråntar inte er ansvaret
för de överträdelser som konstateras under hela kontrollperioden. Sedan uppgiften om fordon och förare kommit in i november upptäckte ni stora brister i såväl rutiner som uppföljning. Rutiner fanns inte nedtecknade utan hade enbart förmedlats muntligen. Analysprogram fanns men nyttjades inte. Så fort ni fick kännedom om detta införde ni rutiner och uppföljningsarbete i form av skriftliga instruktioner, förutbildning i kör- och vidertider, hantering av färdskrivare samt vägarbetsidagen. Så vänder man blad. Och nu ska ni lyssna noga, för det är nu det blir spännande. De åtgärder som har vidtagits är relevanta, men de är dock i huvudsak vidtagna efter den kontrollerade perioden och saknar därför betydelse i förhållande till nu aktuella överträdelser. Ni har enligt vår bedömning därför inte visat att ni har gjort vad som har ankommit på er för att hindra förarnas överträdelser. Och sen längre ner. Ni ska därför påföra sanktionsavgiften med sammanlagt belopp av 375 012 kronor. Vi pratar om ett företag som köper ett annat företag. Den nya ägaren, när den kliver in som ägare, så har det varit en kontroll tidigare. Där upptäcker man fel och brister. När den nya ägaren kommer in i företaget så vidtar de åtgärder omedelbart. Men likväl så straffas den nya ägaren för vad den gamla har gjort. Och det är en ny ordning i vår rättspraxis i så fall. Då kan jag ta ett exempel. Låt oss säga så här. Jag har drivit ett åkeri. Jag har inte följt regelverket överhuvudtaget. Statsrådet köper det här åkeriet av mig och driver det vidare. Transportstyrelsen gör en kontroll och konstaterar att jag har gjort fel. Men det är statsrådet som får ta smällen. Och vad får det för konsekvenser då? Jo, de felen som jag har gjort lyfts över på er. Och det är ert goda anseende som sedan ifrågasätts vid en kontroll av tillsynsmyndigheten. Och det kan resultera i att era trafiktillstånd går. Det här är en synnerligen allvarlig utveckling. Och det var en konferens i höstas där även statsrådet var med, där den här rapporten presenterades. Och jag ska inte läsa hela, för det har vi att göra hela dagen. Men jag ska läsa en ganska viktig slutsats. Och då står det så här. Företagskontrollerna uppfattas inom branschen som alltför fyrkantig. Trots flera ändringar och justeringar i systemet kvarstår problemet in i branschen. Det är tydligt att Transportstyrelsens företagskontroller har ett legitimitetsproblem i branschen. Och det är ju allvarligt när en myndighet inte har legitimitet i en hel bransch. Och då pratar vi både åkeri och bussbranschen. Tack så mycket. Tack så mycket. Infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna. Tack fru talman. Tack Thomas Morell. Ja, det är allvarligt om det råder legitimitetsproblem. Det är ju inte bara en part, utan det är flera parter som har ett ansvar för den och vilken relation man har. Men för mig har det varit viktigt att förstärka kontrollerna. Och dessutom nu utreda hur vi kan få effektivare kontroll över yrkestrafiken. Jag tror att det är jätteviktigt. Och här är ju utredaren också har ju möjlighet att då ha en bra relation med referensgrupper under utredningstiden och lyssna in branschernas synpunkter. Och min uppfattning och det jag får mig till livs är att man har varit väldigt tacksam för att regeringen nu äntligen agerar. För vi hade ju väldigt många år när vi hade en moderatledd regering då ingenting hände. Inga sanktionsavgifter, inga klampning, inget beställaransvar, inte några skärpta kontroller. Utan det var det den fria marknaden och liberalisering som gällde. Nu är det annan ordning. Nu skärper vi lagstiftningen, nu ökar vi kontrollerna, nu utreder vi möjligheten till effektivare kontroller av yrkestrafiken. Sen säger Thomas Morell att förvaltningsrätten går nästan uteslutande på Transportstyrelsens förslag. Ja, men förvaltningsrätten är ju en domstol. De går inte per definition på myndighetsförslag. De har i uppdrag att tolka lagstiftningen och döma. Det är ingen politisk uppfattning, utan det är faktiskt en opartisk domstol. Om Thomas Morell ifrågasätter domstolarnas oberoende så får han ju säga det rakt upp i kammaren. Annars så är väl poängen att man bör föra en diskussion om vilken lagstiftning behöver vi då ändra. Och här är jag öppen för alla förslag. Ingen tvekan om det. Jag är väldigt öppen för att hitta fler förslag som säkerställer att de som sköter sig klarar sig på ett bättre sätt.
att vi kan förhindra systematiskt missbruk mot kör- och vilotidsregler eller andra brister inom transportsektorn. Det är hela min utgångspunkt och hela regeringens utgångspunkt med agerandet. Att vi ska ha transporter av, eller kontroller av transporterna av god kvalitet och med bra legitimitet. Men eftersom interpellationen handlar om rättsosäkerhet så blir jag återigen fundersam över om det är domstolarna som Thomas Morell nu attackerar. Så är det en lite allvarligare. För att domstolarna har uppdraget att oberoende tolka den lagstiftning vi har. Tycker vi att det är fel, ja, då får vi återkomma med förändrad lagstiftning och med förslag. Och återigen, där utreder vi med den utredning som finns olika förslag. Och Thomas Morell är välkommen att också delta i debatten. Men jag har svårt för en diskussion som innebär att man också undergräver förtroendet för domstolarnas rättstillämpning. Det ska vi ha respekt för att de tillämpar den lag vi har idag. Tack så mycket. Thomas Morell, Sverigedemokraternas slutreplik. Tack så mycket, fru talman. Jag kommer mer än gärna att delta i samtal för att vi ska få någon ordning på det här. För problemet är ju det att den arbetsmetod som Transportstyrelsen tillämpar släpper igenom den som fuskar, för man upptäcker inte det. Och sen håller man på och räknar, där var det en knapptryckning som saknades, där var det några minuter fel, och sen där hade föraren gått hem på fredagen utan att ta ut sitt förarkort och så vidare. Alltså mänskliga misstag som lätt kan uppstå. Det betyder ju inte per automatik att arbetsgivaren inte har gjort vad som ankommer på denne. En förare kan faktiskt göra ett misstag utan att det är straffbart för arbetsgivaren. Och det är ju det här som det har slått över fullständigt. Man kan påvisa ett fel som föraren har gjort, men det är arbetsgivaren som får betala i alla lägen. Och det är ju här som det har blivit helt tokigt. Och mitt förslag till statsrådet här nu då, ta det gärna och vi kan sätta oss ner och diskutera framöver. Men flytta tillbaka kontrollerna i företagets lokaler till de som är ute på vägen, då vinner man flera fördelar. Det ena är att när man står på vägen och upptäcker fel så kan man direkt göra ett företagsbesök. Man kan också göra besök i företagets lokaler runt om i landet. Det går inte idag för nu sitter alla uppe i Umeå. Och man säkerställer kompetensen i kontrollerna. Och man kommer åt dem som aktivt fuskar. Idag glider de igenom systemet utan att straffas. Det är det som är bekymret. Det medvetna fusket kanar igenom systemet utan åtgärd. Och det håller inte. Återkom gärna, för jag ställer mer än väl upp för detta. Tack. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för infrastrukturminister Thomas Eneroth, Socialdemokraterna. Tack fru talman. Tack Thomas Morell. Jag konstaterar att trots den anekdotiska bevisföringen så finns det inget som talar emot när jag säger att en försvinnande liten del av de rättsfall som faktiskt prövas som går emot Transportstyrelsens tillämpning. Där ligger Thomas Morells utmaning. Att ge en beskrivning som om det råder fullständig rättsosäkerhet när domstolarna dömer och tillämpar och konstaterar att det är rätt agerat av ansvarig myndighet. Missförstå mig rätt. Jag har inga bekymmer med att vi skärper lagstiftningen ytterligare om det skulle visa sig behövas. Jag gillar verkligen tanken och själv lanserat den på att utveckla kontrollerna mer på väg mot en yrkestrafikinspektion. Hela den inriktningen under den här mandatperioden handlar om att stärka förtroendet både för den del av åkerinäringen som sköter sig. Se till att de som gör det får bättre villkor, bättre konkurrensförhållanden. Vare sig det handlar om olaga cabotagetrafik eller utnyttjande av kombidirektivet enligt mobilitetspakten. Eller hur vi faktiskt agerar i Sverige. Det är viktigt, för transportbranschen är viktig. Den är viktig för Sverige som industriland. Den är viktig som en stor arbetsgivare. Och den är viktig att den också har bra villkor eftersom fler och fler behöver söka sig till transportbranschen. Både män och kvinnor. Men då måste vi vara noggranna med hur vi beskriver det. Om vi beskriver det som en fullständigt rättsosäker verksamhet så är det en felaktig beskrivning enligt den lagstiftning vi har idag och hur domstolarna tillämpar det. Och där tror jag att det är viktigt att Thomas Morell nyanserar.
Sen tror jag det är jättebra att fler är med och vill komma med förslag om hur vi ska få effektivare kontroller och bättre lagstiftning. Och där har vi nu tillsatt en utredning som får ha expertgrupp och referensgrupp och lyssna in från branscher och experter och andra som har synpunkter. Och där är alla välkomna med synpunkter in till den utredningen. Så hoppas jag att vi ska få en tuffare kontroller framöver och en bättre förutsättningar för en bra och schysst transportnäring. Tack så mycket. Debatten med